Pina ma? Oh. Okay. Ready. One, two, three. Fomorp älskan kommer aldrig mer tillbaks, för hon flyger iväg som ett pappersflygplan. Det här är svårt att förklara, kanske inte bara man i låten min vardag. Toppar och dalar, jag gav dig mitt hjärta bara rakt ut. Japp, det är min dåliga van, men det blir så ibland jag vet. Det tar tid och jag tror jag vet vad vi gjorde för fel, passionerat men okontrollerat. Ha, idioter. Men jag vill bara känna hur det känns, tänka tillbaka bara mina som sekvens. På de stunder vi hade tankar, idéer, din lukt i din nacke, pussar och skrattar. Sista gången som vi delade en sprit på balkongen, satt uppe på natten. Och jag minns att jag mådde kast. Du sa jag kan dra vårt last. Det kommer funka, måste funka, någonstans där så finns vår plats. Kommer funka, måste funka, någonstans där så finns vår plats. Den enda personen som tagit upp min tankekraft 24-7. Baby, soldagi som en nasse sagt. Få hon var bäst, försök och överträffa det, ja. Få hon var bäst, försök och överträffa det, ja. Få hon var bäst, men kommer aldrig mer tillbaks, för hon flyger iväg som ett pappersflygplan. Lilla baby, jag kan inte stanna för jag funkar riktigt organiserade liv. Jag har rappat in en massa pengar, allt du vill kan du få, men ingen trygg framtid. Jag packar mina saker på väg ut från vår lägenhet, men snart är det din. Skulle bara vilja krypa ner i sängen och säga förlåt för det blev som det blev. För jag kommer som en till värde med det näste kring talsen och vinner ditt hjärta, men flyger iväg till nästa så fort som jag anar något ansvar. För jag fattar mycket, mycket väl att hjärtat är mellan sig själv och blodet i mina ådror. Kommer från min pappa, men jag vägrar starta ner familj så fort det går dåligt. Det sociala arvet får rätt igen, och det går ut över min bästa vän. Jag älskar dig, så vi kanske, kanske, kanske syns igen. För hon var bäst, försök och överträffa dig, ja. För hon var bäst, försök och överträffa dig, ja. För hon var bäst, men kommer aldrig mer tillbaks, för hon flyger iväg som ett pappersflygplan. För hon var bäst, försök och överträffa dig, ja. För hon var bäst, försök och överträffa dig, ja. För hon var bäst, men kommer aldrig mer tillbaks, för hon flyger iväg som ett pappersflygplan. ស្វៃកំពុងទស្សនាសិល្បៈបរាណខេមរៈនិយមផ្នែកជាប្រៃសូមជួយពុទ្ធពរទាំងឡាយ ក្នុងពេលនេះខ្ញុំបាទសូមគោរពលាយាយ